två, tre, fyra. Mitt dirigerande ska bli att berätta någonting. Ett liv. Samtidigt som jag ju inte fuckar upp den här pinnen. Som ska sköta sitt. Så det är jättesvårt. För mig är det jättesvårt, men det tycker jag är ju roligt. Vår ambition är att hitta en grundteknik så att du kan dirigera på ett sätt så att det ser ut som att du faktiskt dirigerar. Mm. Men någonstans också kopplat till Orton Mann och den dirigent man kan anta att hon var. Mm. Och sen ska vi glömma bort det så att du kan göra precis det du pratar om, nämligen gestalta. Liksom en slags mode där man känner att den här klangen vill jag ha, det här vill jag underhålla. Liksom. Den här grisen ska in i den här säcken. Eller, ja, kanske. Nej, det är nej, den ska inte någonstans, tror jag. Det är nog mer, så här ska det se ut. Så här ska det vara.